Och så fortsätter vi med ett gammalt ärende som är aktuellt igen, och det är då Ausonius som är i tysk domstol. Vi har pratat om det här förut, det är han som var lasermannen som härjade i Stockholm 1991-92. Han sköt 11 personer med invandrarbakgrund, eller som han tyckte hade invandrarbakgrund, en av dem dog. Han nekade då till det här, men 2000 erkände han. Många menar att det var en strategi från hans sida för att han hade då sökt om tidsbegränsat straff. Vad han däremot inte erkände var ett mord i Tyskland som han var misstänkt för. 1992, en 68-årig kvinna som blev skjuten. Han har figurerat i den utredningen hela tiden, men den har lagts ner. Men nu har alltså den tagits upp igen, och nu pågår rättegången i Tyskland. Den avslutas idag. Idag kommer domen. Mm-hmm. Jona Källgren är på plats. God morgon, Jona. God morgon. Idag kommer domen, och du har ju följt det här, och enligt vad jag förstår så känns det ganska vagt, det här åtalet. Det känns ganska vagt. Igår var det slutpläderingar, och åklagaren gjorde allt vad hon kunde för att försöka lägga fram bevis och säga att, ja, hon sa vid ett tillfälle att det finns inga tvivel om att Ausonius är skyldig. Men de flesta som har följt det här säger att ja, det är lite skakigt det här. Försvarsadvokaten själv har sagt att det är en skandal att den här rättegången ens händer, för det har faktiskt inte lagts fram några nya bevis. Och han begärde igår i slutpläderingen ett frikännande direkt. Vad domarna säger, det får vi reda på klockan 14.30 idag när domen faller. De indicier då som talar för lasermannen är att han var på plats. Han blev ovän med den här kvinnan, och den kula man hittade som hon dödades av var av en särskild typ som är förbjuden i Tyskland, men som han hade använt i Sverige. Men det här har man ju känt till hela tiden, och något nytt har inte kommit fram, vad jag förstår. Något nytt har inte kommit fram. Det fanns spekulationer om att det skulle finnas nya bevis som då skulle helt plötsligt bevisa utom tvivel hans skuld. Det har inte lagts fram, utan åklagaren har ännu en gång lagt fram de här indicierna, tillfälligheterna. Och hon säger att det finns tillräckligt många sådana för att bevisa då att han är skyldig. Det är också så att han bråkade om en fick minne, en sån här tidigt minne som man hade på 90-talet för att använda sig i sin kalender. Och det var därför han skulle attackera den här kvinnan. Han skulle ha trott att hon skulle ha stulit den. Några dagar senare ska han köpt ett nytt sånt här minne och flytt till Sydafrika. Det är många tillfälligheter, men frågan är om det räcker. Tack så mycket, Jona. 14.30 samlas domstolen, och då får vi veta vad. Men om han inte skulle dömas för det här, Hasse, han sitter på livstid i Sverige. Han sitter på livstid, och om han döms, det som kan hända är då att hans chanser att få alltså tidsbegränsat straff, de kommer ju att minska betydligt. Om han går fri så kanske den möjligheten är större. Ja. Vi får se. Jag gjorde lumpen med lasermannen, Ausonius. Usch. Eller... Ja, man tog frans redan då faktiskt. Mm. Och så gick du i skolan med mig, så din historia är skum. Full av märkliga indicier. Tack snälla, Hasse. Tack.